Oj, vad gott det ser ut. Vad är det för något? Jag svängde upp en liten pastasås med gorgonzola och cocktailtomater. Härligt. Vad har du med dig då? Jag gjorde en vegetarisk lasagne igår ihop med min flickvän. Jag har faktiskt även med mig lite lufttorkad skinka till min rätt. Jag bakade även in lite halloumi i lasagnen också. Oj, här dök visst en liten persiljekvist upp. Oj, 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 lite vatten från källan vid Kebnekaises topp. Jag var där på en mysig fjällvandring ihop med min flickvän. Och nu är vi förlovade. Du vet att man får mask i magen av smält snö. Sushi? Ja. Köpt. Hemmagjord. Helan går, sjung hopp frallan lallan lej. Helan går, sjung hopp frallan lej. Och den som inte helan tar han heller inte halvan får. Helan går. Sjung hopp frallan lej.